Om man fräckt, då kan man verkligen analysera hur man kör. Just det. Ja, men jag såg reklamen om det där med James. Jag var lite sugen på det. Ja, men det är skoj att det har blivit så stort allt det här, att det finns sånt här också. Ja, kollade ni på Monte Carlo, Monaco? Ja, jag tittade och slumrade till, men det var spännande, spännande slut. Det var spännande julbyten också för vissa. Jag trodde han satt lugnt i bilen. Jag trodde han skulle börja slå på inredningen. Bara tog det lugnt. Yep. Ja, vad är de heter? Ascari 1 och Ascari 2. Lesma 1 och Lesma 2, ja precis. Ja, de är så. Jag tänkte på Lesma 1 och 2 faktiskt. Nej, men jag tänker... Jag tänkte, ska jag se Formel 1 så vill jag se det i Monza, för då är det god mat också och bra boende. Kan tro det. Nej.
Jag tycker ändå F2-bilarna har gjort ganska tufft att de har gjort så att de typ baktänder bak i avgassystemet. I växlingarna. Har du fortfarande trasig röst, Enrico? Redlevits. Jävla kung alltså. Ja, men... Nej. Oh, men. I helvete. Oj, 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 jävlar. Jaha. Nej. Wow. Är det här? Oh, ja. Ja, oh, då spelar vi fan ingen jävla roll. The rain looks like it's going to be getting much lighter over the next 10 to 15 minutes. There should be more grip, but don't expect a dry track. Checks complete. We're ready. Oh. A full wet box with impeded. Ja, men jag tänkte, det borde man ju kunna få. Tankar på. Ja, exakt. Riktigt bra ändå. Thank you.
Nej, vad fan. Nej. Tog inte min jävla setup ändå. Förbannade. Är det någon som vet om de har byggt in att bygga banan liksom greppar upp och banan är grön och sådär? I spelet. Ja, man. Det är alltså. Ja, just det. Men det betyder också att om det har regnat så blir banan grön. We've only got 2 laps of fuel left. Thank you.
terrain is getting lighter now, but it's going to take a while for the track to dry out. Complete. Mechanics, please stand clear. We're ready to go. Hey, don't fall down, I'll just be getting in.
Man kan se din kåpsa på. We have 2 laps of fuel remaining. Sista var det då. Nu vill vi bara hålla tummarna. Att allt går bra. Vem vet. I take a set of intermediates in these unpredictable conditions. Everyone ready? Okay, let's go. Light rain will stay with us for at least 20 minutes, maybe more. Light rain is here to stay. Hello.
Ja, vi ser hur det går för allihopa. Ja. Det domar det för hela. Det var jättemycket mellan mig och Berling. Ja, det var inte mina mördare. Tryck inte på knappen nu, vedas mig då. Jaha. Nej, det är inte så jävla viktigt. Nej, det är bara att köra på det så. Ja, de säger. Ja, oh, det är fantastiskt. Ja, men fan. I love it. Oho. Ja, vi får se hur starten går. Man är lite vilig där. Jo, det är åt helvete ändå.
Nej! Your front wing is damaged. Expect a lot of understeer unless we replace it. A new strategy is available on the MFD. Go, go, go. Okay, you only have to stop once now. One stop left. You've got a lot of spare energy. Use your overtake button. We can now use DRS. DRS now available. Rain is forecast in just over 10 minutes time. Rain in 10 minutes. Thank you.
The car in front is 31.3 seconds. Blue flag. Racing the car behind. Let them pass when you can. The gap to the car ahead is 18.1 seconds. Blue flag, blue flag.